Hej och välkomna ska det vara till ett helt nytt race här på min kanal. Idag börjar vi med cykling, Softies. Vad tycker vi om det? Ja, det är väl bra med motion. Det tycker du är bra. Ja, eller ja. Jag vet inte du vad det är. Nej. Jag tog, av någon anledning så tog jag tricycle. Ja, me too. Vilket innebär att vi inte kan hoppa med BMXen. Vi ska upp på berget och så ska vi ner igen. Stora. Jävlar vad jag cyklar fort alltså. Gör du det? Du vet, 6 minuter med den här tumknappningen. Vad trött i tummen man kommer att ha. Så in i bomben. Det vi går har ju att köra på tempo också. Vi har Emil. Men. Vi har Figer. Ja, det gör det visst. Emil tog en whippet, skrev han. Ja, ah, gjorde det. Vem var det där? Vadå? Någon knuffade ut någon med vilje där. Så de flög ner för berget. Var inte bara lagg då? Det där var en sån här, nu ligger vi jämsides, nu trycker jag till dig rätt åt sidan. Jag gissar på... Tiger? Nej, det var inte Tiger, för han var här och gjorde så på mig Softies, så det var inte han. Nej, det var inte så farligt, jag tror han skulle bara... Sjukt vad mycket fortare gå med BMXen. Han skulle snika sig förbi bara. Det är ingen som kör BMX, by the way. Jo då, det visste. Det kom en och hoppa förbi mig. Jaha, för att vi i toppen här... En smilits. Kör inte BMX. Vi i toppen, oh tack. Vi i toppen. Vi kör inte BMX. Det värsta är nu att det är ju trevligt uppför så. Men... Nerför. Missar du checkpoint då har du ju rökt. Då är det respawn direkt som gäller. Ja, oh ja. Dirr. Ser du att du bara hoppar förbi den? Nu lämnar den. Nej, men snälla vän! Fucking håll dig kvar på cykeln! När du ramlar av så jag körde på cykeln. Nu tappar jag typ 7 placeringar här. Nej. Hur många är vi här i sitt 7 pers? Ja. Nej, jag är 11 nu. Oh my god, man. Ja, men... Hoppa inte med BMXen om du inte kan. Jag är så jävla bra på att trycka med tummen. Ja, jag det trycker med lillfingret snabbt. Faktiskt. Det är jättekonstigt. Du spelar Figgen Gold Rush. Det gör de. Det ser jag. Det ser jag längst till höger. Kan jag ansöka om att bli hans vän på Steam? Oj. Lilla Figgis! Jag kommer att få vänner. Det har du redan. Men jag menar vänansökningar. Oj. Jag ska egentligen stänga av sånt där. Det går bra. Jag ligger rätta. Kan man då? Nej, vet inte. Ja, det tror jag man kan göra. Jag vet faktiskt. Jag bryr mig inte så mycket. Nej, det gör du faktiskt. Ligger du etta? Ja. Varför? Jag vet inte. Jag ligger åtta. Nej! Jag tog fel. Jo. Oh shit, varför tog jag den? Jag skulle sätta högerkanten istället. Alltså, nu har den här BMXen hoppat om mig. Jag vet inte hur många gånger. Nej! Samma BMX. Nu är jag på väg som ner. Jag sa, det går bra ett tag tills man hoppar och tälskottar. Då blir man jättelångt efter. Hur är jag på väg ner, Softies? Inte jag. Nej, det här kommer gå åt helsike. Hur fan. Sekunden då jag missar en checkpoint. Ja. Respawn. Ja, oja. Nu är jag på väg ner. Oh my god, däremot. Det är någon som ligger precis hack i härlinen här. Hack i härlinen. I do not like this. Vänta, slipstream? Va? Jag slippar. What? Det låter ju... Här. Vänta. Bad move, Whippet! Bad move! Jag tycker att BMXen ser så rolig ut. Och kämpar och hoppar och verkligen försöker. Men den ligger ändå precis framför mig hela tiden. Jag hoppade på ett hopp där. Ja, var det dåligt? Jag vet inte än. Jag känns som att det går bra. Eller jag vet ju att det var dåligt, men jag lyckades fånga upp den ändå. Nu är det väldigt många som kommer bakom mig här. Och där åkte BMXen ut igen. Alltså. Så det var inte så bra move att ta BMXen dock. Då. Nej. Alltså jag har kört om den där massor med gånger nu för att den åker ut. Träd! Ja. Och sen tar den en stund och sen kommer den hoppa förbi mig igen. Så åker den ut. Fan, vilket smooth race måste jag säga ändå för att vara liksom... Cykling? Ja. Fan, ska Whippet gå och vinna? Gillar du cykling? Ja, i vann. Det var det jävligaste. Och tänk att få börja ett race med en vinst.
Eller jag menar en video. Cykling och ris. Jag tycker om cykling och ris och curry. Det är så gott, gott, gott. Jag tar lite paus här och återkommer alldeles strax. Va? Vad sa du? Kan jag dra en kyckling på en cykel lite om dagen? Sluta nu. Vi kommer tillbaka cykling strax. Så där som, då är vi tillbaka med ett race från Arty. Ja. Eller Arty Ox, Artox, Artitox. Arty, ja, något sånt. Jag har precis lite svårt att uttala det. I det har du faktiskt. Ja, hör du, jag tog i där så jag skulle få boosten. Jag fick faktiskt boosten för en gångs skull. Jag brukar annars missa den, jag vet inte. Shit, valla kör om mig nu. Men vi kör icke kastenbilar. Ja, men alla slippar nog på. Whip it, whip it, whip it, whip it! Stanna, stanna, inte ut! Oh. Det var när jag blev utknockad där. Tog jag 10 placeringar. Ja, det kan jag tänka mig att du gjorde. Jag kom in i kurvan och snek förbi allihopa. Herre, min skapare. Shit, och här tar det stopp. Oj, jävlar! Jag åkte ut. Ja, kolla, jag har snek förbi den där stoppskylten. Kom du förbi där? Ja, jag gled under den. Eller liksom, ja, alltså emellan. Jag gjorde det nu. Men jag körde, jag hade full kareta så jag flög ut istället. Var det du som flög upp på den? Nej, nej, nej. Okay. Jag åkte jämte den och sen flög jag ut i kurvan. Det här är det var jag och ett par andra. Och shit vad det är någon som laggar här. Dra åt helvete vad det är någon som laggar. Ska vi gissa på att det är Bobby kanske? Ska se. Det är det. Ja. Ja. Told you. Told him as well. Alltså det var ju teleportering hit och dit och överallt. I know, I know. Det var det jag försökte säga. Att han teleporterar i videon liksom. Och träffar folk. Eller i videon i racet. Ja. Det är svårt videon att... Ja, det här är ju visserligen en video då. Ja, det är ju också. Åh, vilken nedförsbacke. Maslander, stå inte i fucking vägen! Maslander? Maslander! Maslanders. Mas. M-A-W. Hej, hej, hej! Mas. Inte bli pushen i whippet! Tack. Fy fan, vad långt efter jag nu. Ja. Du tog ju 10. Inte bli pushen i whippet! Det har varit grev på pushen. Jag tog 10 där, men sen när jag flög ut i kurvan så förlorade jag de 10 igen. Ah, I see. Uh-oh. Uh-oh. För nu ligger 11. Uh-oh. Jättemycket kurvor här, softis. Ja, då. Oh. Oh. Det där med någon kontakt hade ju varit trevligt om vi hade sett lite tidigare. Ja. Yeah. Att det stod. Oh. Fy fan, vad kurvor det är där, Isen. Åh, oh, det gillar jag. Är du glad? Ja, oj, du exploduttade någon. Den där landade på en annan bil, men den klarar sig. Holy shit, my man. Nej, skojar du. Hade man kunnat hoppa direkt ner? Direkt. Tror du då? Jävlar vad jag tappar placeringar nu. Ja, då är du inte ensam. Han har satt... Nej, inte framför mål! Du skojar! Vad ja, då? Jag tappade placeringar framför mål. Nej. Och där jag kom tvåa. Fy fan, vad illa! Han hade satt ut... Nej, Arty, din jävla filur! Vad var det vi målade? Han skrev i... Nej, innan hoppet. Såg du inte det? Nej. Vad stod det? Har du kommit i mål? Ja. Nej, nu såg... Såg du inte de grejerna vid gastankarna? Jo, de grejerna gråa små grejerna. Ja. Jag körde ju in i en sån. Jaha! Jag såg den för sent. Aha, men det var inte sån vid målet, utan det var vid tankarna. Vid tankarna, så jag körde in i en sån och så kom jag tvåa. Jaha, men det fy var fan inte illa att bara tappa en placering på att köra in i en sån. Nej, men ändå. Det hade ju blivit men två vinster ändå idag om jag hade bara gett fan att köra in i den där. Och Arty bara, hoppas det här racet är lite bättre än förra Joakim. Blink. Fucking sätter ut massa grejer i vägen. Ja, det var bra. Det här racet var skitbra. Vi tar lite paus och återkommer i alldeles strax. Så där, sista racet nu då. Jajamän! Tror jag. Ja, det vet jag inte. Kanske stunt in the woods. Nej, vad fan? Hoods. Nej, ja. Inte woods. Nej. Här är nog ingen skog. Vänta, nu körde vi no... No contact. Vilken tur. Precis som det stod. Någon contact. Vem var det som... Oh nej, det glömde jag titta. Va? Jag glömde... Noxel. Nej. Nej, men nu... Nocco! Varför är det ingen som kör på si... Ja. Ja, kunde man det? Ja, tydligen. Jaha. Jag tänkte, varför är det ingen som kör på sidan? Men det brukar inte gå.
Nej, eller så sitter och jag de där av en anledning. Att, kanske, precis, och jag tänkte att nu är det väl inga fler sådana, men det var det. För att ibland så... oj! Så går de ju åt för att man inte ska missa en checkpoint. Okej, in i garaget där då. Ja, gör det. Parkera. Ja. Stäng av bilen. Hej, hej. Hej. Hej, hej. Ja, där är det. Oj, här är... vad är det här? Nej! Får jag vara med i videon? Fuck. Ja, du får vara med. Jag ska åka i dig. Gör det. Och tuta. Vad är det här? Vad är det här? Ja, där är checkpointen. Vad är det här? Oj, oj, oj. Vart ska nej, man nu då? Jag körde ner igen. Åh, du ska hoppa upp i luften. Jag körde ner igen, softis. Nej, varför det? Ja, men jag gjorde ju inte det med flejt. Fattar du det här? I... Oh! Det, alltså, den här typen av bana har vi kört en gång. Kan jag sluta rulla? Jag hör dig, bror. Jag ser dig också, ja. För övrigt, kan jag mena. Ja, skönt att du hör mig. Ja, den här typen av upphopp har vi kört en gång innan för mig. Ja, ja, ja. Ja, många gånger innan. Den är ju... Ska man åka på väggen här? Jag vet inte. Vi gör det! Vi åker på väggen! Let's do it! Ah, jag skiter i det. Jag skiter i det. Jag skiter i det. Ja, det var bra fart på utvägen. Vart jävla bra fart på utvägen faktiskt. Fan, du träffar ju min... Jo du. Wow! Jag träffade... Ja. Två hjul. Jajamän, två hjul i kurva. Varför har jag T20? Nej, jag satt ju pyssla med annat när jag fick välja bil. Ja, jag hoppade så jävla snett ut från det röda. Nu spottar jag på skärmen. Vad gör jag? Jag brukar spocka på micken. Spocka på micken brukar jag göra. Oh my god. Ja, ibland så sitter man och äter och sen ska man prata med någon och då har man någon mat på, i skägget och då kommer det på micken. Varför har du mat i skägg? Ja, men det är för det blir så när man äter. Det blir lite kaviar i mustaschen, du vet. Så, ja, jo, kaviar i mustaschen, det är en klassiker. Ja, och så kommer det på micken och då luktar micken så jävla illa. Så. Ja, kaviar luktar. Nej, jag trodde jag snek den! Det gjorde du inte. Det är så fan att jag gjorde. Den där slowness-effekten. En till! Den var ju för sig jävligt bra att den var där. Ja, det var den. Jag lyckades undkomma slowness-effekten faktiskt. Alltså. Ja. Oj, hur går det? Lite snuvig, tror jag. Snuvig? Ja, jäklar. Oj! Åh, oh, nu tittar jag på klockan i kurvan! Ja, det gjorde jag med när du sa jäklar. Ja, jag fick för mig att jag hade missat något här. Ja, det hade du inte. Nej, det hade jag men inte. Men lite stund. Ja, men lite stund missar jag det. Åk mitt på väggen. Uh-oh. Pro-tip! Jag är mitt på väggen. Jag kom in som trea! Jag flög upp och ner in som tvåa. Jag flög åt sidan inne. Oj. Och Figgen spelar Gold Rush. Oj, Figgen spelar Gold Rush. Oh my god, man. Hur långt var det här racet egentligen? Såg inte oss. Jättekort. 2-3 minuter. Huh. Oh my fucking god. God folk! Blir lite kortare video idag? Det gör ingenting för att det finns så sjukt många andra svenska YouTubers som ni ska kolla på innan ni ska till skolan. Eller nej, jag vet inte. Det är väl påsklov, tänkte jag säga. Jullov. Ni får kika in deras avsnitt så tar vi och gör lite andra saker idag. Ja. Glöm inte att lämna fet tumme upp. Glöm inte att kommentera. Och prenumerera genom att klicka på den här lilla knappen längst upp till vänster eller höger. Så ses vi imorgon i något helt annat. Rank up! Hej då! Hej då!